Det är inte mitt. Fan, Ella. Fattar du inte att jag kan bli beroende? Ami pressat tungan förra veckan, prästen. Man ser ju inte att hon är läpp. Hur ser man ut man är läpp? Alltså, jag vet inte vad du tror du har sagt. Lyssnar du inte? Gustav är jävla tönt. Hur fan kan du inte förstå att jag blir orolig? Den nya säsongen av Strula har premiär nu på onsdag, den 13 april.